Businessen är helt enkelt så, får jag 20 000 så har jag så att säga 1 miljon kronor i intäkter. Får jag 40 000 har jag 2 miljoner. Får jag 100 000, ja, då ligger jag uppe på 6 miljoner. Jag var inte medveten om att de ville framför allt ha en affärsplan och business färdig. Företagsänglarna är tillbaka. Vi är på ett nytt ställe, Elite Hotel i Uppsala. Det är en ny programledare, Jakob Wastermäck heter jag, men juryn, de är densamma. Mina förväntningar då är ju verkligen höga. Mina förväntningar är nog att vi ska ha riktigt kul, att vi kanske ska hitta några riktiga guldkorn också och investera. Jag har ju kört det här några år nu och det dyker alltid upp roliga, oväntade saker. Jag hoppas verkligen att jag ska få höra världens bästa visioner och drömmar. För att någon ska kännas som ett guldkorn där vi verkligen vill investera i, så är det nog mera passionen i deras sätt att vara. Deras driv, det som vi upplever som genomförande förmåga, det kommer att vara avgörande. Där har ni dem. Företagsänglarna Maria, John, Magnus, Kaja och Thomas. Tillsammans omsätter de över 1 miljard och nu letar de efter nya investeringar. Och så här går det till. Pitcharna har 1 minut på sig att försöka övertyga juryn med sin affärsidé. Skulle änglarna gilla vad de hör, ja då kan de skicka dem vidare till en finalpitch och väl där kan investering uppstå. Hej. Jag heter Göran. Jag vill göra det enkelt att träna när man reser. Jag vill göra det lätt att hitta bra, pålitlig information om gym, yogastudios, kampsportsklubbar och annan typ av träning. Och jag vill göra det möjligt att träna till ett rimligt pris, fast man inte är i stan länge nog för att kunna skaffa ett medlemskap. För att lösa det här har vi skapat Gym Nomad, en marknadsplats för träning riktad till resenärer, med en prismodell som gynnar resenärer såväl som gym. Vi lanserade i oktober. Under 2018 planerar vi att lansera i London, Dublin och Berlin. Tack! Kul! Jag bor mycket på hotell och där finns det gym och då är det gratis. Absolut vanligaste frågan vi får faktiskt. Ja, men och jag gissar, min gissning är att du bor på ganska bra hotell. För att det är mest då man brukar vara nöjd över hotellgymmet. Problemet är att få en kritisk massa användare när det inte finns tillräckligt med gym i andra ändan. Så är det. Ja, jag skulle ju säga att det här kommer vara jättelätt att få användare till den här tjänsten om ni hade 10 000 gym i Europa. Ja. Men jag tror vi måste gå till John? Så jag säger nej i det skedet. Kaja? Jag säger nej. Vi är nog inte riktigt rätt partner i det här läget. Och jag tror att det är precis som Magnus, det är svårt att få tag på alla gymmen och sådär. Så ni har ganska mycket hästjobb framför er och ni kommer säkert att lyckas, det är en bra idé. Så kör på, men inte vidare här. Okay. Flexa biceps nu. Vad kör du mest? Ben eller mage eller? Ja, mest kampsport nu för tiden. Sparkas. Kör lite. Fast nu ska jag inte välta dig med hela micken och grejs, vet du. Du hade inte klarat av det. Göran har ett hästjobb framför sig för att lyckas med sin idé, enligt Maria. Men kanske kan Julia och William klara av att övertyga juryn med deras idé för just hästar. Nu är det dags. Lycka till. Tack så mycket. Hur kommer det gå? Bra. Kör nu. Hej. Vi har löst ett problem inom hästsporten. Berätta. Spännande. Idén kommer först och främst från min familj, där vi har trav- och ridhästar, där vi hittade ett väldigt stort problem inom hästsporten. Problemet handlar om att gänga, då det oftast blir snett. Och när det blir snett, då blir broddarna sneda och hästen får stora skador. Idag använder man sig av en helt vanlig gängtapp. Och som ni ser så finns det ingenting som får den på en rak bana ner, utan det blir väldigt snett. Med våran produkt sätter du den i hålet, vrider ner, skruvar åt. Och nu finns det ingenting som kan få den snett. Du slipper slit och släng och slipper att hästen skadar sig. Wow! Och nu har det blivit dags för en programpunkt som vi kallar för Johns hästkunskaper. Jag som inte kan någonting om hästar alls. Liksom. Absolut. Är det här någonting som alla hästar har? Ja, vänta, hur snett är det man behöver komma för att det ska vara ett problem för hästen? Liksom? Vad är det för vinklar? Minsta lilla. Ursäkta, är det här liksom ett världsomspännande problem då, eller? Och hästskor och sådär? Ja, okej. Ja. Nej, Får jag avbryta här? Ja, vänta. Så att det inte bara är Sverige, liksom. Nej. Vidare till final. Ja, det är klart. De är vidare till final. Vi vill se er på slutpitch. Jajamän. Kan jag få kolla på den här? Jag är jättenyfiken. Jag är beredd att gå in med ganska mycket pengar i Solea oavsett om vi gör det tillsammans eller bara jag. Så mycket känner jag för det.
Och om vi pratar om 100 000 eller 200 000, ja, det kan ju vara mer också. Solea som var ett UF-företag och de går dessutom bara i andra året gymnasiet. Att ha kommit med en så grymt smart idé och dessutom har kommit så långt med utvecklingen av den gjorde att hela juryn vi följer för det. Så det där kommer att flyga. Oj. Och där hoppas jag att vi får chansen att kanske till och med gå in och investera. För där skulle i alla fall jag gärna vilja vara med. Ja, det känns otroligt, helt otroligt. Det är riktigt kul är det. Du känner dig som en riddare nu? Ja, absolut. Men jag kan nästan ingenting om hästar. Faktiskt. Men däremot kan jag bedöma entreprenörer och de kändes riktigt bra. Det ser lite rörda ut nästan. Ja, det är riktigt roligt. Det är helt sjukt. Så att, hur ska ni ladda upp när ni inför finalpitchen då? Öva ännu mer. Och sen priskalkyler och sådana saker. Men någonting kan du väl nästan? 4 ben. Kommer likna lite, tänk dig LinkedIn. Fast tänk dig en sportidé då. Så att man, som egen person kan man marknadsföra sig själv med att lägga in kanske SM-guld. Man kan lägga in liksom statistik och sånt kommer finnas där. Vad man egenskaper. Alltså, finns inte det här alltså? Nej, det finns ingenting idag. Nej, det är svinbra idé. Jag tycker vi skickar dem här till slutpitch. Ja, tycker jag också. Är vi överens? Absolut. Vi är överens. Bra! Vilket flyt in i pitchrummet just nu. Sportslink och de 3 innebandyspelarna Kalle, Joel och Hugo går också vidare. Om det blir en investering får vi se lite senare i avsnittet. Men det gick inte lika bra för alla. Jag tänker så här. I dagens läge så är det alla som vill ha reality-tv. Jag tänker reality-tv på ett ålderdomshem. Medlemmarna har vissa utbildningar gratis. De som är veckovisa, som löper varje vecka, ingår i medlemskapet. Jag är lite nervös. Jag skulle vilja börja designa egna saker. Då kanske det är lätt att få hjälp att hitta någon fabrik som man kan göra det med. Och även liksom kanske hjälp i marknadsföringsstrategier. Sen även lite kanske cash. Jag skulle vilja börja designa egna saker. Sen även lite kanske cash. I marknadsföringsstrategier, cash. Hjälp att hitta någon fabrik som man kan göra det med. Sen även lite kanske cash. Ja, hej då. Han såg nästan huvudet i dörren. Han var jättelång. Det är många som är väldigt tidiga ute med sina pitchar. Och då måste man hem och jobba på självaste idén och ha några att testa på och räkna. Nej, alla kan ju inte gå vidare. Men några som gjort just det är Solea med hästskollösningen och Sportslink-killarna som vill bygga ett LinkedIn för sport. I slutpitchen har deltagarna 5 minuter på sig att övertyga juryn. Och om någon eller alla änglar gillar vad de hör, då kan det bli en förhandling och i slutändan även en investering. Som spelare i dagens innebandy så är det svårt att marknadsföra sig själv. Det är svårt att synliggöra sig på marknaden. Och med marknaden så menar jag andra klubbar. Och intäktsmodellen som vi tänker på det här då, det blir väl framförallt reklam och annonser. Och sen tänker vi också att vi kommer ha en utökad profil och en mer begränsad. Alltså ni är ju svinduktiga va? Men vad är det för fjösiga siffror? Alltså 20 000 intäkter år 1, 150 000 intäkter år 2 och 325 år 3. Vad är det liksom? 15 000 användare. Ja. Alltså vad är det för intäkter? Alltså vi vill ha lite rock'n'roll. Om ni vill att vi ska köpa in oss i bolag, vi vill ha rock'n'roll på intäkter. Hur har ni tänkt kring intäktsmodellen? Ska man hoppa 2,40 i höjd, då kan man ju inte sikta på 1,10. Jag skulle vilja att vi snackar lite. Ja, jag skulle också vilja jag snacka skulle vilja att ni går ut en sväng. Ja. För jag har lite... Ta ett snack ni också. Ja. Vi fick väl ganska mycket kritik kring företagsvärderingen. Ingen av oss är väl liksom bolagsnissar i grunden. Trots att ni har kavajer. Exakt. Och det är väl ganska svårt att kanske värdesätta någonting som i dagsläget är en idé. Det här, ta bort sidan med siffror. Ja. För den blir för bara... övrigt så är det skitbra. Ja. Men ni vill gå in, hör jag grabbar. Vad ska budet vara för att ni ska tacka ja direkt då? 5% för 400 000 kanske. Ja, vi får se då. Lycka till. För att ni ska få med oss så behöver vi ha någon krok att hänga fast oss vid så att säga. Hur tänker ni då om ni utvecklar? Vi kan tänka oss att satsa på er för att vi tror på er. Vi kan tänka oss gå in på en värdering på 1 miljon med 10%, 100 000. Vi får gå ut och prata om det. Vi tar 2 minuter. Ja. Tack. Ja, det är tur att ni är innebandyspelare så ni får gå mycket fram och tillbaka. Ni har kondition för det här i alla fall. 100 000 fick ni erbjuda dem. Ja, mot 10%. Jag tycker väl att vi ska testa vingarna på egen hand. Och ha de här i åtanke om det så att vi behöver finansiering framöver. Då får ni gå in och meddela det då. Okej grabbar, har ni funderat? Men vi känner ändå att någonstans där vi är idag så
ska vi prova vingarna och göra det på egen hand där vi står. Längre fram när vi kommit igång så kanske vi söker på nytt här nästa år igen. Bra. Även om ni nu tänker att ni kanske ska prova vingarna först. Så att en fördel för båda parter, det är att om vi har någon form av hook på varandra och krok på varandra nu, så gör vi den här gemensamt. Ni behöver nog oss för att hålla fokuset. Sportslink skulle alltså gå in och berätta att de tackar nej, men nu hör jag Änglarna börja försöka övertyga dem att ändå tacka ja. Alltså det här är spännande. Vad förväntar ni er från oss? Vi vet att ni har annat att göra, så vi förväntar oss inte att ni ska jobba heltid med det här. Alltså vad är det som händer? Ni skulle ju gå in och säga nej. Ja, vi började med ett nej, men då fick vi lite motkrav, eller... vad ska de tyckte säga? vi inte det var fel svar enligt dem. Ska de vara entreprenörer så måste de vara beredda att ta det här. Ja, för det är också en grej. Det vi testar då. Annars är de inte entreprenörer. Men säg 150 000 då, så kör ni. Så då skulle vi kunna säga 150 och så säger vi att då vet vi att det här, ni kommer vara med lite längre. Ja. Nu känner jag att jag trissade upp priset där. Ja, men om de kan se det som ett långsiktigt arbete så tycker jag det känns okej. Kommer de tillbaka och säger 150, då är det nej. Vi kommer inte köra det. Vi vill jättegärna ha mer på det här. Och det känner vi att det är ett gemensamt beslut. Men vi känner att vi skulle i så fall behöva 150 000. Det här är spännande. Jag röstar ja. Vänta. När de sa att de kom in och sa 150, då tänkte jag bara, fan nu kör vi. Men så började de andra änglarna börja hålla på och skulle diskutera igen. Alltså vad är det vi köper egentligen? Ja, men det här är ju det är affärsmän. Ja, det är skitbra! Ja, men så här, det vi köper, det är ju er. Är det någon som invänder mot att vi tar det här för 150? 150? Nej. Ja. Det... Va? Vi är med. Är vi med? Ja, det är klart vi är det. Har vi en deal? Ja, vi har en deal, eller? Fan grabbar. Ja. Nu ändrar vi sportbranschen. Vi har ett beslut. Vilken cirkus detta blev alltså. Men till slut landade Änglarna en investering på 150 000 kronor för 10% i Sportslink. Alltså vi var ju så sjukt imponerade när de kom in och ställde sig på scen och liksom höjde budet och tänkte så här: yes! Riktiga affärsmän liksom. Grabbarna är guld. Och sen när vi kommer ut i korridoren så visar det sig att det är Jakob som har peppat till dem liksom. Ja, tänker man, fan, är det Jakob vi borde investera i? Eller är det de här grabbarna? Julia och William, ni har ju tagit er till finalen. Ni ska in och köra en slutpitch här nu. Hur är läget, Julia? Det är nervöst men det är jättespännande. Det är kul. Och William, dina känslor, vad har du för puls? Alltså det är normal puls ändå, måste man ändå säga. Det är klart man är lite nervös, men det tror jag man måste vara. Men det känns bra, det känns riktigt bra. Och vad har ni för mål nu med er slutpitch? Vad är det för investering ni vill få? Vi vill till en början bara ha en rådgivning och hålla möjligheten öppen att kanske få en investering i framtiden. Så att de säger så här, 1 miljon för 10%. Nej. 10 miljoner, 10%. Ja, det är frestande måste man ju säga alltså. Vadå, du skulle inte ta det heller? Jo. Ytterligare en hård nöt för Änglarna att knäcka, verkar det som. Ska de lyckas övertala Solea att tänka om också? Hej, hjärtligt välkomna till finalen i Företagsänglarna. Tack så mycket. Vad önskar ni av dagen? Vi vill ha rådgivning. Vi är så inne i företaget just nu och vi är verkligen taggade att driva det här företaget. Så att vi vill verkligen starta upp det själv faktiskt från början och liksom få lärdomen att hur det är att driva ett företag. Och eftersom att vi kan inte så mycket Vi är inte speciellt erfarna än. Nej. Så. Vad gör ni 2 om 5 år då? Om 5 år då finns den här produkten runt om hela världen. Med oss eller utan oss då? Men de vill ju inte ha oss, Kaja, de behöver ju inte oss. Det kommer en tid när ni kommer inse att nu kör vi fullt på det här. Ni behöver inte oss. Det är skitkul att se. Jag verkligen älskar er och jag kan inte släppa er. Jag måste få ha kontakter med er, måste jag säga. Det vill vi ha. Det vill vi ha. Det vill vi ha. Alltså jag är lite för sugen för att bara släppa det här. Jag klarar inte det heller. Det här är ju klockren grej alltså. Alltså jag tycker ni är duktiga, man ska inte ta in ägare om man inte absolut måste. Ni är jätteduktiga, supermogna är ni och jag är otroligt imponerad över att man kan vara så där var inte jag när jag gick i gymnasiet, det kan jag säga. Så det är bara wow liksom. Även om de sa att de ville verkligen investera så tyckte de att vi gjorde rätt för att
vi har en så pass bra produkt. Bra företag helt enkelt, som inte släpper in någon när man inte behöver. Änglarna, de ska inte bara få, eller hur? De kommer lyckas jättebra. Tänk om de hade tagit in oss på 5%, då hade de ju haft oss som rådgivare hela livet. Just det. Det var därför de inte gjorde det. Jag ville vara med också, men de kändes ganska klara med vad de ville. Då får ni galoppera iväg. Så önskar jag lycka till. Tack så jättemycket. Mera finalister. Mera finalister blir det i nästa avsnitt. Tack för att ni har tittat på Företagsänglarna och tack till alla sponsorer som är med och bidrar till ett bättre företagsklimat. Glöm inte att följa oss på Facebook och Instagram. Hej då!